Vi ska in och hämta gas här så vi kan svetsa ramen. Nej, Linnea, hon är vår praktikant. Hon är bilmekaniker, hon ska vara med och praktisera oss. Hallå. Tjena. Hej. Leffe. Jag har fått en lapp här ute av Kai. Misson Argon. Okej, Misson Argon. Ja, men det har vi hört. Jävlar. Oj. Här var det stort. Ja, här finns det svettmaskiner. Vad fan är här? Det där är en så kallad apmask. Ser ju ingenting. Nej, det är kink. Jaha. Jag fattar ju inte skillnaden på Misson Argon och TIG och MIG. TIG, det är ju liksom, eller MIG, det är ett flygplan från Ryssland för mig. Ja, men det är lugnt, jag har koll på det där.